Vi ska prata lite patientsäkerhet och kunskapsstyrning. Alltså vi vet att någonstans mellan 20-30% av all vård som ges är onödig eller ibland till och med direkt skadlig. Och vi vet att någonstans mellan 35-45% av vården inte styrs av aktuell kunskap. Alltså hur kommer vi till rätta med det här? Jag kan inte säga att jag har svaret, men det finns en eftersläpning i implementeringen av nya behandlingsmetoder, av ny teknik och av nya läkemedel. Och det här har ju vi tappat väldigt mycket på senare tid, och det har blivit också en spridning. Och det tror jag ytterst handlar om att man inte har en tydlig målsättning om vad det är, alltså hur fort det ska gå, att man aktivt ska jobba med det på varje vårdnivå. Att man alltid ska ta del av det senaste som finns och att man ska jobba med implementeringen. Och hur det ska stimuleras fram eller beordras fram, jag kan inte säga att jag har några svar på det, men det är ju en del i just det här som vi pratar om, att en viss standardisering måste ske. När det är prövat, genomgånget och godkänt, så måste det faktiskt också se till att det blir implementerat. Och där har ju både staten och SKL, ja, staten via Socialstyrelsen och SKL, ett jätteansvar att se till att följa upp hur landstingen jobbar och för landstingen då hur deras olika vårdenheter jobbar. Vi tycker ju på Vårdastiftelsen att forskare och politiker borde gå lite oftare hand i hand. Väldigt olika uppdrag som forskare och politiker, men ändå en uppgift till ett bättre samhälle. I Sverige är det ju en väldig uppdelning, alltså där forskningen finns långt bort och där praktiken är långt bort och där politiken är långt bort. Vad ser du att man skulle kunna göra för att närma sig varandra, om du tycker att det är viktigt? Ja, jag tycker att det är viktigt. Jag tror ju att ska du politiskt styra en kunskapsintensiv verksamhet, så måste du själv ta del av den kunskap som finns där. Och då är forskningen en av de viktigaste sakerna att ta del av. Vi har haft lite för lite av det. Det har varit väldigt mycket tyckande, men kanske inte fullt så mycket tänkande på den politiska nivån. Och det tror jag är... Det ska naturligtvis inte sudda ut eventuella ideologiska skillnader som vi har, utan det ska ju finnas, men det ska vara kunskapsstyrt det vi håller på med. Det ska finnas evidens och att det finns en forskningsgrund för de saker vi vill uppnå. Och jag tror att det är viktigt att vi också tänker tillsammans på olika sätt. Vårdastiftelsen är en bra plattform, det vill jag verkligen säga. Det är ett bra forum för att få tänka tillsammans och ta del av aktuell forskning och också vad som händer i andra länder. För det är ju inte så att all klokskap finns innanför Sveriges gränser. Alltså, om man tar då Sverige jämfört med andra länder, man skulle nog möjligen kunna säga att den gamla positionen som en av de bästa nationerna eller sjukvård håller i på att tappa. Det finns ju tecken på det. Vad säger du? Är Sverige bäst i världen eller måste vi skärpa oss för att faktiskt återta en tätposition? Vi måste absolut skärpa oss. Vi är fortfarande bäst på några områden, men på några områden ligger vi nästan bland det lägsta. Och det är otroligt plågsamt, tror jag, för den svenska självbilden att börja erkänna att nej, men vi är inte längre bäst i världen på all sjukvård. Vi är bra på några saker, men inte på allt. Och tyvärr tror jag att väldigt mycket har handlat om att vi har tappat den praktiska forskningen och tillämpningen och även prövningen ute i verksamheterna, så att det inte längre finns. Och sen just att vi inte jobbar med beslutsfattandet ihop med olika typer av hälsostyrning eller forskning. Vi ska ju inte ge oss in i det professionella, men vi borde ta mer del av hur man jobbar med hälsostyrning i andra länder.